Rien. Non. Oh, laisse. Non. C'est bon, là. Ah, il y a un bloc, hein. Il y a un mec là-dedans. Il y a un FF1 et il fait de la bête. Non, ouais. Il y a des DS, il reste pas mon bloc. Ja, det växer ju. Så det inte behöver se gammal ut. Ja, jag går på jobbet då. Gör det där du ska. Ja, jag har gett ut 3 böter idag. Jaha. Parkeringsböter. Ja, just det. Det har du gjort. Ja. Men hur går det med ditt jobb då? Du har haft en väldigt svår period bakom det här. Med karriären och det här. Ja. Ja, jag tycker det går bra i nuläget. Ja, du tycker att det går bra. Ja, det är ingen som har sagt något negativt än. Nej, inte än. Vad är det som går bra då? Nej, jag börjar få fatt i hur man använder våra nya system jag fått där. Börjar känna igen station också. Ja, den är väldigt svår att känna igen när man går förbi den. Ja. Ja. Men jag har gått runt där nu. Så jag skulle kunna säga att om du... Ring mig klockan 3 i natten och säger, kan du gå dit så kommer jag nog kunna hitta det. Ja. Då kommer jag ringa dig klockan 3 i natten. Jag gör det. Ja, Streicher, vi har ju funderat lite kring din framtid här. Ja. Det har vi gjort. Och ja, det är väldigt svårt att placera dig med tanke på, ja... Hur det har gått tidigare, va? Ja, jag förstår. Men gör du verkligen det? Man vill ju gärna säga att man förstår, men i själva verket har man inte förstått någonting, va? Så. Ja, jag börjar nog förstå vad du pratar om. Ja, berätta då med dina egna ord. Vad är det du börjar förstå? Nej, om hur jag styrde i Gvin här ett tag. Ja. Och utveckla, fortsätt. När jag var chef för operativ chef i Greve och du tyckte inte att jag hade... Eller det var så bra under min bestämmelsehet. Det var min studie. Ja. Så när man har någon som dig då, vad gör man då, tror du? Man provar att se om den kan något annat område. Ja. Det finns en djurskyddsrotel som utreder brott på bondgårdar, ser över vanvårdade höns, gödselinspektion, så att det följer EUs miljölagar och så där. Jag vet inte, skulle det vara någonting kanske? Vad är de här bondgårdarna uppe i norr eller? Ja, vi funderar på om vi ska ha en djurskyddsrotel som utreder brott i lantbruk då. Men som det ser ut just nu är inte efterfrågan så jävla hög. Ja. Men däremot har ju du varit en jävel på att köra tvåhjuligt fordon. Va? Ja. Jag tycker om att köra tvåhjuligt fordon. Ja, det gör jag. Jaha. Har du bra balansinne? Ja, det skulle jag säga. Ja. Vi kommer ju behöva en sån verksamhet igen här inom polisen. Mm. Och vi undrar helt enkelt, är du redo för det här uppdraget? Ja, jag skulle nog säga att jag är redo. Ja. Och berätta då. På vilket sätt är du redo? Nej, jag vill åka runt och glida på tvåhjuliga fordon för att kunna ta de andra som åker tvåhjuliga fordon. Mm. Ja, det är massa MC-klubbar i den här staden. Vi behöver trycka ner med våra tvåhjuliga fordon. Ja, just det. Tvåhjuliga fordon är ju någonting som är, det är väldigt prestigefyllt inom polisen att få just rulla ett tvåhjuligt fordon. Mm. Det är inte alla som får det, va? Nej, man behöver ju kunna veta hur man hanterar dem och kunna köra bra. Ja, körkunskap är viktigt och det är flera moment där. Rulla ner för trappor och stanna, vara tillgänglig och vara en jävligt vass polis helt enkelt. Va?
Ja, finnas där och kunna småväga. Ja, precis. Köra in i en gränd, ta en Ja. annan väg så att bilarna kan få se fordonet. Ja, exakt. Det är så. Ja, nej men vi tror väl att för det här uppdraget så finns det nog fan inte någon som, trots att du har sjabblat till det, så har svårt att se någon mer lämpad än dig, Marius, för det här, va? Ja. Ja. Så att vill du ha det här? Ja, jättegärna. Bra. Stick och skaffa en cykelhjälm då, för du är vår nya gruppledare för cykelenheten. På riktigt? Ja, lycka till. Fan vad gött. Ja. Kan man fan träna på jobbet ju. Ja.